Oh shit, here we go again. Där finns allt som behövs för att göra ett första förband. Jag kan inte gå ut dit igen. Jag var tvungen att släppa allt jag bad på. Jag var alldeles för långsam och jag hade så himla ont. Toppen. Om du kommer tillbaka så ska jag visa hur du kan fixa ett första förband. Jag har lärt mig att man kan tillverka vad som helst med nästan ingenting. Och som tur är så är det rätt hemlig. Hittade du gamla Bettan? Bra. Det är lite rostigt, men farfar var ute och jagade nyligen, så det borde funka. Men ta det, du. Vapen. Inte riktigt min grej. Yeah, boy. Det bästa jag vet är att cykla. Jag älskar min hoj. Cyklar är tysta också. Så maskinerna kunde inte höra mig när jag försökte fly. Jag har inte sett eller pratat med någon på 4 dagar. Jag har sen fredags. Vet du vad alla är? Helt enkelt leta efter saker som låter.
till. Jag har ett hotell på den med min jävla scoutpatrull. Alla har fyllt 18 år så, ja, det blev lite fest, du vet. Vi var där ett par dagar och hade jättekul. Look at this dude. Wait till you see the... No. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. Tack. En sekund bara. Så, nu ska det funka. Ta den här. Vi vet ju hur farligt det är där ute. Försöker de döda oss? Kan det till och med vara... Bruh.